Så 9-åringen ska flytta ut i vardagsrummet. Men det är stort. Och så ska han få sova på en loftsäng där uppe. Jag tyckte det var skitbra att de har delt rum. Och de har liksom inte klagat. De går in där och lägger sig och fnissar ihop. Och skojbrottas lite och sådär liksom. Men vad som är bra är att de har så jäkla lite grejer. 14-åringen han har. För att han får inte hade han haft ett eget rum sedan han var nyfödd. Så hade ju det förmodligen varit fullt med grejer. Nu har han en liten byrå. 3 lådor med sina kläder. Hänger lite huddar på sängen så här. Har inte så jävla mycket mer. Han har sin, ja, sin laptop och sin lilla mobil på laddning där liksom. Och så. Men det är dags att göra det lite som ett tonårsrum nu. Han ska få liksom, så kan han få en... För nu ockuperar han ju vardagsrummet rätt mycket. Ligger där i soffan och... 13-åringen. Mm. 14-åringen. 14-åringen. Mm. Liksom, under VM och så ska jag kolla. Ja. Men då kan han... Får göra det i sitt rum. Fast det är också tråkigt så här man folk som bor stort och liksom de ser inte sina barn utan de sitter där bakom sin skärm eller och så får de knacka på maten är klar och så kommer de ut och äter och så går de in igen liksom. Här när man bor trångt så umgås man ju hela tiden. Har du växt upp i en stor familj? Ja, 2 syskon. Mm. Okay. Mm. Ni bodde trångt? Eller? Nej. Vi bodde... När de flyttade när jag föddes. Mina brorsor bodde trångt. Mm. Men när jag föddes så flyttade de till radhus. Så alla hade varsitt rum. Mm. Och ja, det var stort. Så jag är uppväxt med eget rum. Mm. Men ja, de har inte tjatat om det och saknat det riktigt. Men nu har vi bara bestämt att mer göra det till ett liksom Xbox TV-rum så. Lite tonårsrum. Mm. Jag vet inte om han skulle dra hem kompisar. Jag vet inte om det är nog olika så här. Eller jag vet inte. Själv minns man när man var 14. Man hängde hos varann. Mm. Och det är klart man skulle vilja ha eget rum då. Men han gör inte... det och jag tror inte det beror på att han inte har eget rum utan de ses ute hela tiden. Alltså våra föräldrar eller mina föräldrar, det är konstigt att det ska ändras på bara en generation. Det var väldigt vanligt på 40-50-talet att bo liksom 5 pers i en tvåa i Göteborg så här. Mm. Och precis, och gå 20, och så helt 20 år tillbaka igen så... Skulle alla ha varsitt rum? Nej, men 20, 50-talet. Så. Ja. Och sen går och så, det längre tillbaka så är det 8 barn. I en etta. I en etta. Klippan i samma läge som jag bodde förut. Ja. 8 barn. Och det var liksom, det funkade. Mm. Mycket aktiviteter hände ju. Ute? Ja, ute. De var ju aldrig inne. Mycket ute. Det gick ju inte vara liksom, ungarna ut. Alltså, man kan ju vara inne, men då är ju liksom... Äta och sova. Säga att någon flåsar eller Nej, men det är ju konstigt. Jag skulle aldrig så här flytta till ett ställe med 4 sovrum då. Så att alla skulle få varsitt rum. Det har jag aldrig varit på tal. Nej. Vad fan, då ska man ju köpa en stor jävla villa och ha skuld. Och liksom, hur stor skulle inte den behöva vara? Liksom? Mm. Nej, så en får flytta ut till vardagsrummet. Det blev skitbra. Jag växte upp sådär. Ja. Vardagsrum, det funkar jättebra. Mm. Alla mina aktiviteter var utomhus. Ja. Grymt. Mm. Eller hemma hos någon. Det är miljövänligt att bo trångt också. Det är ju det, de värsta miljöboarna. Det är liksom stor jävla villa. Järke typ. Volvo. Och så sitter han själv i det huset varannan vecka liksom. Äter bara kött, kör Volvo och stort jävla hus. Han har en Vespa i och för sig. Och en Vespa också. Som kanske i och för sig, i sig är miljöbo. Ja. Han lär ju inte köra den på miljöbensin. Nej. Jag sa det till honom en gång. Nej, men det är ju så, sitter man där så skaffar man en stor lägenhet och så, ja, men det är, och så folk skiljer sig liksom. Så
Så är ungarna vana vid varsitt rum och så bara, nej men nu kan vi inte få det deppigt igen och jag flyttar till en tvåa och de sova, delar rum och jag sover i vardagsrummet. Mm. Så har de fortfarande något stort så att barnen har varsitt rum så är det helt tomt varannan vecka. Mm. Det går ju icke. Mm. Men det blir lite intressant, ett litet projekt och ska måla det lite och sådär. När vi flyttar in så måla och tapetsera överallt. Men inne i deras rum var det rätt fräscht. Så det, och nu har de ju bott där i 7 år. Så nu börjar det bli lite sunkigt. Så det, På samma ställe har de bott i 7 år? Mm. De har delat rum här inne i 7 år. De var liksom 5. Fast och innan då så bodde vi 4 pers i en tvåa. Och då bodde vi ett tag alla 4 i sovrummet. Men sen när Joar var typ 5 år så flyttade han ut i vardagsrummet. Låg på en madrass bakom en bokhylla så här. Så när, och han hade skitmysigt. Och när vi flyttade hit då möblerade han på samma sätt. Han ville ha någonting för och han ville ligga på golvet så här. Och så fick Elis, var han liksom 2 och hade sin spjälsäng där. Fast han fick ju en säng rätt snart. Men det var första natten. Det var första natten som han verkligen sa. Ja, han skulle ligga på golvet i ett hörn. Det är ju svalt. Nu så... Fan, loftsängs svettigt. Alltså jag kommer att tänka på det för att jag... När jag bodde i vardagsrummet. Det var faktiskt bakom en bokhylla. Mm, mm. Och jag direkt jag hade mina grejer. Mm. Hela den upplevelsen faktiskt hjälpte mig. Mm. Sen klarar jag livet längre fram. När man bor allting annat som hände i vardagsrummet när du låtsade sova, menar du? Liksom, alla fester och... Nej, men också du vet, ska du flytta ut? Liksom, du tar inte med dig en massa skit. Nej. Alltså, det är annat som spelar roll. Ja. Även fall för mig. Mm. Jo, men det kan vara bra. Nej, det är inget fel med att... Det börjar väl komma tillbaks lite där trångboheten. Typ i Stockholm är det ju rätt vanligt att folk... Eller att där har jag ju fler kompisar med många barn som bor rätt trångt liksom. Mm. Det har blivit så, eller har det varit? Ja, det... Om man vill bo i en storstad så är det svårt att hitta något stort. Om man inte vill ha... Ta här lån och köpa någon jävla... skitvilla. köpa ett livsprojekt. Vad är det för mig det största jag äger? Det största? Ja, men jag tänk på, det är ju helt sjukt egentligen att äga ett stort hus. Så här, liksom. Jag har köpt och bara renoverat och bara min borg så här. Det största jag äger är väl... Jag in my folded pocket camera. men jag har ju inte ens en bil liksom. Jag äger ju inte ens något sånt stort. Nej. Jag äger, vi har en båt på landet. Jag är nog med, det kan man nog säga. Det är jag och mina syskon och mina föräldrar som vi har köpt den ihop. Så man kan säga att jag äger, men då äger jag ju bara en liten bit av den båten. Så jag tror cykel är det största jag äger. Ja, min armécykel. Känns jävligt skönt. Eller så dubbelsängen där kanske. Det räcker fan. Och Jerker berättade det. Han var och hälsade på oss i torpet. Mm. I söndags. Och då hade jag gått där och skrotat, du vet, det här vädret. Det är så jävla ödsligt så man bör inte ens, man kan vakna på morgonen så bör man, känner man för det så... Behöver man inte ens ta på sig kläder den dagen liksom. Så skrotar man runt där i några gamla boxershorts eller något. Så jag frågar honom så här, skulle du få krupp om du gick och strosa runt här liksom? Nej, jag skulle älska det. Jag hade en dröm om att, för då så här plockade vi potatis, tog Mikes potatisar och vi var ute och plockade svamp och Mike odlat lök. Så vi liksom, halva middagen var från trädgården så här. Han bara, jag hade en dröm om det och bara köpa något och vara typ självförsörjande så här. Mer, eller så mycket det går. Jag bara,
Ja, och nu sitter du där med en miljon villa, Volvo, Vespa och han bara, ja, jag vet inte fan vad som hände. Och skulder upp över öronen. Och det är så här, köpte jag av dem ju. Ja. Så jag sa, men nu har du tillfälle, om du hade den drömmen så nu har du den chansen och kanske nu då som en, ja, banan får bli lite större. Alltså, för säljer han huset så har han väl, kunde han köpa något schysst torp för det. Ja, nej, jag gillar inte att... Ja, det är ju det du äger, det är ju banken, du har ju lånat pengar och du äger ju inte det, det är ju banken typ som äger det liksom. Eller ja, det, för mig är inte det där att, åh vad skönt det skulle vara att ha en bostadsrätt och ha ditt eget som du äger liksom. Ja, jag har varit och lånat 1,5 miljon för det liksom. Så, nej. Eller min skrivmaskin är större än den. Har du skrivmaskin också? På tal om gamla saker som bara är snygga liksom. Nu har jag bara skrivmaskin. Ja, ja. Men ungarna då? Ungarna, jag får säga. Barnen? Ja, ungarna. Äger de? Om de äger något? Mm. Nej, men de har ju blivit... Nej, inte... De har väl varsin cykel liksom. Och sonen, han är ju sådär... Han, fast det äger nej, det är jag som betalar. Men han har ju en iPhone och men en laptop har de fått från skolan. Han har inte haft egen dator förut. Vi har en dator i sovrummet som alla använder. Men nu från skolan då när han började sjuan fick han en laptop. Som han ju inte äger utan lånar. Nej, men så de är ju inte mycket för att ha de. Nej. De är inte där än. Nej. Men det är ju förhoppningsvis så kanske de inte riktigt kommer dit heller. Nej. Ser man ju, man är hemma och hälsar på kompisar som har barn och som då har varsitt rum liksom. Eller så har de typ så här, kanske barnen delar rum om de är typ samma kön och nästan samma ålder. Och så har de ett lekrum. Eller så har de varsitt rum då. Men det bara fylls ju på med saker. Bara fylls på med saker. Känner jag folk. Här, vi har ingen plats för mer saker. Så... Nej. Så Mikes jävla sticklingar. Och vi har ju liksom, vi har ju mer pelagoner än folk här liksom. Och öl. Hur många jävla öl? Just det. Hur många jävla ölflaskor har vi inte liksom? Ja, brygger eget öl och... Det gör ni också. Men då, ja. Och sticklingar och grejer. Men nu har väl de flesta fått åka upp till landet. Var ligger landet någonstans? Nu stack de till, det ligger utanför Lödöse. Mina föräldrars lilla torp. Inte alls avundsjuk. Fan vad gött det hade varit. Men. Lite grann komma bort lite från stan och så. Ja, det är skitskönt. På sommaren man ska inte vara i stan då. Eller ja, man ska vara nära. Ja, man kan väl vara i stan. Men jag är sådär, jag vill kunna bada liksom. Jag vill inte sitta någon svettig park eller... Ett dopp ska man kunna ta. Max 10 minuters promenad bort. Har ni nära till vattnet där borta? Ja, det finns en liten sjö. Så när liksom... Nej, nu går vi och badar. Så när man väl är i stan, det är lite mäckigt att ta sig. Delsjön är helt, det tar 10 minuter en kvart på cykel. Havet är lite mäckigt, nej, nu när vi bor åt detta hållet. Cyklarna är ju nu ute i havet. Majorna är ju mycket. Det är väl den enda. Det är ju fördelen med majorna. Att det är nära havet. Nära havet, nära vattnet. Ja, man känner väl till och med havslukten från. När alla folk och bilar och så har flyttat på sig. Alla hipsters. Alla arbetslösa konstnärer. Men här är det inte så mycket människor. Inte just nu är det helt jävla tomt. Alla är borta. Så
semestertid såklart. Men när det inte är semestertid. Mycket barnfamiljer och så, eller? Jo, men det är det väl. Och det är liksom... Ja, men och så är det några små... Det är blandat liksom några studenter. Mm. Och så är det ju rätt många barnfamiljer. Mm. Fast folk kör väl också sådär, eller när de får... Det är ju rätt många med... Får de två barn, när andra barnet kommer. Mm. För det finns nästan bara de största, det finns några fyror. Så då flyttar de liksom, köper de den här villan. Mm. Så, ja. Men det är Elis har ju kompisar i sin, han har ju kompisar från skolan som, klasskompisar som bor i trappuppgången och så. Mm. Mm. Så de är ju ute här och leker. Ja. Mm. Ja, man vill nästan gå ut i det här vädret, alltså. Ja, vet jag. Eller hur? Alltså, det är så lugnt. Mm. Sånt här hör man inte där jag bor. Kommer. Men det är extremt lugnt. Om man går ut så här på gatan nu så är det är nästan inga bilar. Nej. Och det brukar... Det är ju bara för att det är mitten av juli nu. Fast det är säkert mer tyst än där du bor ändå, men... Ja, det är alltså... Det är det här... Mitt i natten kan det hända något. Även liksom klockan två på morgonen. Mm. Man hör två katter som får fighta. Och du vet... Fan, folk i maj, alla ska ha katt. Ja, till och med katterna. Och liksom, klockan fyra... Detta är samma natt. Klockan fyra så är det någon hund. Men är det inte mycket ungdomar som är ute och festar och kommer hem också, eller? Jo, men mest... Det mest det, djur. Men det är djuren också, och människorna. Hela kombinationen. Ja. Du har sen liksom en hund som någon har liksom, lämnat i en förskola. Så här, där de har liksom en staket. I en staket. Liksom. De kan inte hoppa över det. För att ja, själv ha gått på pubben eller gått hem och sova, ja, eller? Ja, precis. Bra fråga. Så liksom bara lämna på pubben. Nej, men. Och så... Ja, det är väl någon som kommer att ta hand om det. Ja, i och för sig... Den går ju ingenstans. Nej, men så rätt smart på ett sätt. men låt förskolepersonalen ta hand om det. Vad är det med... Ja, men sen... Nej, men det är intressant. Stadsdel, liksom, vad, det, är det, pratar vi kamphundar också? Inte så Nej. Mycket sånt där, just det jag har sett. Till skillnad från kanske andra delar i Mariana, men just där... Här har jag ju inte ens... Så mycket, Nej, jag har aldrig sett en kamphund här. Det finns, vi har ju hund, han har inte varit hemma heller. Han är hos mina föräldrar nu. Men... Nej. En liten schnauzer. En liten så här... Mm. Skäggig sak. Så jag har en till familjemedlem. Ja, precis. Det är fredag idag, eller? Ja. Hur är det? Men, så du har semester nu? Ja, fast just idag. Jag har haft semester typ 3 veckor. Ja. Just idag ska jag jobba. Nu ska jag jobba fredag, lördag, söndag natt. För att sen kunna vara helt ledig 3 veckor igen. Mm. Är det 3 veckor kanske till och med? Ja. Men börjar jag känna det att ledigheten börjar... Ja, du ska jobba nu, jag vet. Men liksom det här med att jag inte känner av dagarna riktigt. Det har jag ingen koll på datum och dag liksom. Jag stod helt i var något. Jag skulle kolla så här. Jag kommer inte ihåg vad. Men jag har olika datum. Jag bara, jag har ingen aning. Men om det var typ när gick den här crème fraîchen ut. Liksom. Jag har ingen aning om vad det är för datum. Och så är det liksom 10 dagar mer än vad man tror. Liksom. Så vad är det då? 18? Ja. Jävligt skönt.
Men sånt där lunk kommer jag in i. Men från midsommar fram till skolan börjar nästan, så är det liksom inte så jävla viktigt vad det är för datum. Nej. Har du lätt att släppa jobbet? Ja, för jag jobbar. Jag kallar det knappt jobbet. Jag brukar bara annars säga att jag ska jobba. Mm. Det är inte så här jag ska till jobbet, utan jag jobbar natt. Mm. På ett gruppboende, så jag kommer dit på kvällen. De andra som jobbar där åker hem. Det är jag, de som bor där och de sover. Och så jobbar jag och sen åker jag hem och lägger mig och sover på morgonen. Så är det liksom, det är ute i Torslanda, jag tar bussen hem och så är det bara borta liksom. Så det är inget man plockar med sig hem. Så det är jävligt skönt. Och så jobbar jag så, liksom 10 nätter i veckan. Så jag jobbar inte så mycket. Så jobbar man rätt intensivt 1,5 vecka och så är man helt ledig 1,5 vecka sen. Så att liksom, jag har mer eller mindre semester var tredje vecka året om. Det är så jävla gött. Du hörde att jag sa det med ett lite annat ton, väldigt så här stolt liksom. Nej, men det är jävligt gött. Så då kan man ju åka till landet, eller så kan man, om man vill göra något, någon resa eller något, så behöver man aldrig ta semester, utan bara, men då gör vi den veckan när jag är ledig. Perfekt. Hur länge har du jobbat på gruppboende? Jag vet inte riktigt. Kanske, det kan vara 10 år nästan. Mm. Lite till och från, alltså jag är förälder, så, ja, men säg 10 år, men jag har ju varit föräldraledig 2 år av dem. Och sådär, ja. Vi har ingen som vill ha mjölk kanske, ställ dig fram det. Jag dricker aldrig med mjölk, gör du det? Mm. Nej. Men kan man kolla lite runt här? Jag, ja visst, skrivmaskin och öl på toa och de här är ju fina. Jerke sa det, ska du ha två? Vi fick besök i torpet och man måste gå ner till bilen. Man kan inte parkera vid bilen. Så den här, om man liksom, och jag ska köpa den här och nu ska jag gå 500 meter till. Och nu ska jag måla friggebon. Nu måste jag köpa 10 liter farlig rödfärg som jag måste bära upp. Så, men det är bra träning. Men den här ska man ju träna med. Och den också. Om ni undrar vad det var. Okay. Den är ju lättare. Den så här. Jag kan inte riktigt teknik, men du ska ju stå så här. Du ska ju hela kroppen med den där. Men så den har jag haft på landet nu, ute så på gräsmattan som har stått och kört. Bra. Mycket för träning. Ja. Ja, men jag vet inte vad här. Den här får vi absolut inte glömma. Den måste jag nästan. Ja, det här är något som ska tas med. Det här är en speed heater som jag har lånat av Jerke för att ta bort färg. Så det här ska med till Fjällbacka imorgon. Så. Men, så du har inte packat klart den? Nej, jag behöver inte packa. Det är bara att jag ska få med lite saker i bil upp till landet. Jag ska inte åka dit förrän på måndag, men jag ska åka tåg. Det är lite surt och jag ska redan så här. Jag har redan lite för mycket och jag ska ha med en barnvagn där jag måste sätta en bilbarnstol liksom, och så måste jag ha 3-åringen i handen. I alla fall, nu kollar det här borta lite grann. Här bor kidsen. Påminner lite om min barn faktiskt. Ja, men så får de ju var sin hörna liksom. Här är 14-åringens grejer. Här är hans grejer. Och här är 9-åringens liksom. Ja, för fan, här är så skitigt och äckligt, va? Ja,
över olika stationer. Det är så här, när man sopar under Elis säng ibland, så det är bara, ja, man hittar sådana, en halväten macka, en äppelskrutt, en strö, liksom. Jag brukar fota det ibland, det jag har sopat fram. Man sopar fram och så fotar man det, så är det liksom, bara få se vad det är. Ja. Hur mycket är det så? Hur länge? Ja, men så tror jag att han nästan så här. Jag vet inte, en äppelskrutt vill jag inte ha. Jag vet inte. Nej, men det är så mycket skit. Oj, klirr. Ja, det var flaska. Ja, flaska. Ja, så Mike. Men han skyller på mig att jag har mycket skit. Han tycker att det bara är mitt skit. Men då... Mike. Men då tycker jag liksom, vad är det här då? Jo, det är två jävla stora öltunnor liksom. Eller så här ölbryggargrejer. Och grejer. Ja, men här har du min pappa. Oh, titta. När han fotar. Ja. Vad är den använder du där? Jag ser inte riktigt vad det är för kamera faktiskt. Om det kan vara, han har haft en Leica, jag vet inte. Kanske är det. Det är en rangefinder. Hur gammal är den här då, tror du? Det här är ju typ... Ja, men det här är 60-tal någon gång. Tidigt 60-tal kanske. Stilig. Ja, men 60, max början 70-talet. Men jag gissar på 60-talet. Och det är min morsa. Som en bild han tog, ja. Så jag gjorde det att jag framkallade, eller jag kopierade några bilder som jag tog i hand om hans negativ och gick igenom dem och liksom, ja. Och musiken. Men var som Motorhead som skulle komma till Way Up West nu. De börjar tuffa till sig lite, men jag vet inte, de är inga favoriter till mig, men jag tycker det är kul att det blir lite hårdare, inte bara hellre Motorhead än typ någon jävla hiphop. För vi stod ju förra sommaren så här, det var så här värsta, så här, bara yeah, wow, yeah, och så bara så här, alla så här, bara, och vi har ingen aning vem det är, aldrig sett honom förut, aldrig hört hans namn liksom. Så bara, Pussy and Patrol make me feel alright, eller något så här. Vi bara, ursäkta, vad var det precis vi stod och skrek? Liksom. Ska du till festivalen i sommar? Ja. Way Out West? Yes. Bra. Och du hoppade och var sån här... Volontär, ja. Men... Alltså. Jag frågade Hagerbyarna också, för att de... Oasis har ju visningar där. Ja! Och så frågade, så fick jag något mejl liksom, att vi söker till volontärer. Och så frågade jag liksom, vad liksom... För att om det är en maskinist, så då går det inte, för att jag inte är färdigbildad. Och så fick jag inte en svar. Fan! Men så tror så du inte att du... Ja, men tror du inte du kan fjäska på något sätt då? Via. Nej, jag ska mejla, ja, den frågan. Det hade ju varit skitbra. Jag vet inte, det kan också vara så att jag var för sen. Alltså, ja. För det såg jag att... vad heter den? Turist. Ska visas. Östlunds nya. Mm. Ja, just det. Och, sen, och det kanske är då med genom Hagabio. Eller är det Folkets bio? Eller vad heter det? Ja, det är Folkets bio som driver Hagabio. Men det är alla filmer som jag ska visas på Hagabio i år. Och så jobbar man liksom mellan 10 och 6. De som är volontärer. Det hade ju varit perfekt. Ja, det hade funkat skitbra. Och så gå in sen på området liksom. Ja, så får man hoppa. Ja. Det får vi hoppas på. Jag ska mejla en fråga. Det hade funkat. Jag har uppe där på lite musik. Hänga med oss. Ja, precis. Vill du praktisera det även i filmfestivalen? Det var redan. Det var bra. Jag tror inte jag hade pallat Way Out West. Så jag fick ju. Men så tackade jag nej, för att jag kände liksom att jag vill inte gå runt och plocka kläder. Nej. När det är massa fulla människor. Liksom. Mm.
filmfestivalen funkar, för då är det liksom, då är det en annan typ av festival. Men musikfestival kände jag inte riktigt, det är inte värt det. Nej. För att... Men nej, man hade ju velat få lite mer schemat kanske, för jag tror... Jag har ju nästan inte, jag vet inte om man ser, när det väl har blivit typ eller när det är sent, då skit, då har jag aldrig sett någon gå och städa, utan då väntar de ju till det är över liksom, tills folk har gått hem, för området stänger ju rätt tidigt ändå. Nej, men alltså, men, jag kände ändå liksom, jag pallade inte riktigt liksom. Jag har ju sett folk så här, det verkar ju, för de har ju folk utanför staketet. I skogen liksom, så folk inte ska planka in. Det hade ju varit något. Sitta där i 5 timmar på en stol. För att få ett band och sen gå in. Eller inte heller. Nej, men alltså att stå där och liksom så här, säga till folk att nej, du får inte planka. Nej, det hade inte funkat med. För jag är så jävla... Ja, men du hade kunnat bara släppa dem. Försök! Här är bra, här har du gått sönder lite. Du bara pekar vad hålen är så här liksom. Ja. Den är lite, den kostade 50 spänn, så den är inte helt okej. Okay. Man får tvätta den lite. Var är... Den låter ju bra. Den är snygg. Det är så jäkla svårt med sådana gamla. Ja. Jag har också köpt sådana gamla. Men... de där är hittade. Nej, men de funkar. Oj. Läsandet för pojkar ökar kraftigt. Den glädjande nyheten presenterade Dagens Nyheter. Och 50 spänn. Ingenting. Jag la mer pengar på skivspelaren. Mm. För jag kände jag behövde matcha. Nej, men den här hittade jag för 50 spänn. Och så står det ju någonstans då vad det är precis vad det är för modell. Och så har jag letat då efter en Bang & Olufsen. Och så är det liksom den här heter Biomaster och skivspelaren heter Biogram. Så att, och 1000, det är liksom de hör ihop. Så då kunde jag inte låta bli att köpa den. Hur mycket fick du skivspelaren? 1300. Lite, ja, lite. Lite saftigt tyckte jag. Ja, men en galen man som jag tyckte synd om på barngatan. Ja. En radiosnubbe. Ja, jag lilla butiken. Ja, som han kan inte gå in i butiken. Alltså det är så mycket grejer. Det är så jäkla mycket grejer. Så den funkar väl så där tror jag. Okay. Men jag har ju garanti så att ja. Så jag tänkte så här, men jag är väl den enda som köper någonting av honom denna månaden. Så jag, vad fan, jag orkar inte hålla på och leta på Blocket och greja för att hitta den där liksom. Så nu får jag fråga, bara, har du någon Bang & Olufsen? Ja, men jag har denna och den. Ja, men den var fin. Den tar vi. Mm. Men den här förstärkaren, köpte du av honom med? Nej. Det var från honom. Ja. Jag tror jag bara typ behöver rengöra den lite. Jag vet inte. Men så hittar jag Bang, och de högtalarna som inkopplade är ju något annat. De hittar jag i grovsoprummet här. Men här under står ju, som jag inte kopplat in än, här är ju Bang & Olufsen Biovox heter högtalarna då till igen. 1001. Så de matchar allt. Nu är de ihop. Allihopa. De köpte jag för 10 spänn styck. Okay. Så, och jag är det det vi hör också då? Nej, jag har inte kopplat in dem än. Nej, jag hoppas de funkar. Men annars 10 spänn styck, det är jag. Mm.
Läser ni mycket, eller? Nej, det där är väl mer så här, det är ju fotoböcker och... Pelagoner. Ja, precis. Michael, den där hyllan... Den där hyllan behövde byggas när Mike började köpa liksom. De två översta hyllorna är väl bara trädgård och blommor. Mm. De kan ju inte säga att jag ligger och läser. Nu var han och köpte glasflaskor till att kunna tappa upp sista batchen öl. Men ni kan ju läsa det för ungarna också. Ja. Men du ser, det står en annan bok också. 200, vad är det för skillnad? Det står ju en där, 200 pelagoner. Och den heter Babbel. Han har två böcker om pelagoner alltså. Oj. Kommer någon kompis till något barn. Hej. Inga nycklar. Tur att jag var hemma. Ska vi cykla och bada eller något? Jag ska cykla bort. Du ska det? Till Delsjön? Varför det? Nej, men du blev ju faktiskt sjuk sist. Men ska... Nej, du får inte. Ni cyklar till... Nej, om ni ska cykla... Nej, cykla till Delsjön. Jävla stadsungar, kids, liksom. Varför ska ni vara i den dammen? De var och bada. Ja, men du skyller inte på mig om du blir sjuk igen då. Nej, men jag ska inte göra en fågel i vattnet så jag får ett jävla lock som jag hade i 40 minuter. Han vet inte om det här, tror jag inte. Bra. Får ni gärna ha med. Life as a teenage mom. Nej, men det är så fint. Delsjön är ju så fint, men så orkar de bara åka till Härlanda där det är så här djupt, eller grunt. Så det är ju skitsmutsigt vatten. Det är som att åka till Plaskis. Ja, när du har liksom... När du har Delsjön. Ja. Mycket renare. Som vi tar vattnet från, dricksvattnet från liksom. Reserv. Så han blev sjuk sist när han var där. Delsjön? Härlanda kärn. Ah, okej. Jag kommer inte ihåg hur var det var. Ont i... Det är inte värt att prata. Vågar inte fråga nu. Du är så känslig. Men vadå? Du slog i en nerv genom locket för öronen? Vad var det en gång? Vad var det första gången? Du slog i... Han cyklar så fick han in så här kugghjulet, så, kedjan, in här. Vad började du... Vad var det? Du börjar kallsvettas. Det var mitt i sommaren. Alldeles blek, alldeles svettig. Och så började du typ du försökte spy. Du nästan spydde, va? Och typ du bara rapa och la världens bra. Så allting bara, kroppen bara liksom ur alla öppningar så här. Och så somnar du. Och så vaknar du efter en halvtimme och var bra igen. Sen har det hänt en gång till, du slog i... Vad var det, en armbåge? En nerv i armbågen? Jag slog i armbågen när jag cyklade på träning. Och då kom jag hem också och typ bara satt så här vid badkaret, så alls blek. Och så satt du på dass och spydde i hand. Du spydde då. Men det gjorde du inte nu. Med... Så vi var på landet och han är hemma själv, så ringer han bara, jag mår dåligt, jag kan inte röra knäna och jag somnar. Ja, men är du säker på att det inte var det smutsiga vattnet då? För då hade jag precis frågat så här, har du fått en kallsup? Först var jag så här, har du ätit någon jävla kebabtallrik nu igen i den här värmen och blivit dålig liksom? Det är risken att äta kebab. Ja, och så... Men så läste jag så här precis i GEP, stod det så här om alla bakterier, såna här badtunnor. Mm. Att det går in genom huden. Så du kan bli dålig och få feber och kramp och... Har du läst det här? GP, för någon vecka sedan. Okay. Har du badat badtunna nyss? Det är såna här, du vet. Folk, nej, inte jag heller, jag har aldrig badat badtunna. Mm.
Men folk byter ju inte vatten. Folk har det i trädgården liksom. Ja, okay. På sommar. Alltså byter. Ja, så badar man där och så sköter de inte. Ja, de sköter det inte som en pool utan det blir för smutsigt. Så kan man bli sjuk. Bara, du behöver inte få en kallsup eller något utan det går in genom huden. Så då tänkte jag säkert det. Om, så jag bara, har du varit i Härlanda? Ja, så jag bara. Så skyll inte på mig. Skyll inte på mig om du blir sjuk igen. Jag fattar inte varför ni inte kan cykla 5 minuter längre bort till Delsjön. Men ta med dig nycklar nu i så fall om jag har hunnit till jobbet. Men det hör jag kanske inte. Han hör inte. Det är bra att de är ute. Ja. Men hur sköts plaskdammen i majorna? Där renar de det? De rengör den väldigt bra. Ja. Men det fanns en tid då kanske det inte gjordes. Nej, men det är, jag tror att det är nyligen som de har börjat. Ja. Jag vet inte. Men jag tror att de... Jag vet inte om det är så... Alltså, sen är inte den är inte full året runt. Nej. Men när de väl fyller den så har jag sett dem liksom... Så jag gör inte så läskigt i den. Och plus att solen är ju på där hela tiden. Och så massa små unga, va? Mycket kiss och bajs. Men den trenden, Johan, ni har inte kalsonger under badbyxorna, va? Den jävla trenden som var ett tag. I pooler och så. Badhus. Eller har ni det? Har du, ser man folk som har det? Why? För att inte ska sitta åt lite liksom. Extra skydd för, mot vadå? Nej, jag vill inte ha en sån. Ingen aning. Ja, det är det. Men åker ni dit någonting? Ja. Fast inte så ofta all... Jo, men vi... Jo, fast vi... Nej, men vi försöker egentligen bara vara borta på sommaren. Mm. Och så när man väl är hemma några dagar, då är det okej att inte bada liksom. Mm. Då kan man passa på. Då tycker liksom det är skitroligt att vara kanske inne lite mer och bygga med Lego. Eller vara på gården och leka med kompisar. Så... Men det är helt perfekt när jag är hemma själv och jobbat natt. När man har vaknat så bara cyklar man upp dit. Så det ser jag fram emot imorgon. Med en bok. Mm. Men åker ni ut så här på öarna ibland annars eller? Nej? Varför inte det? För det är ju en bit, det är ju fel håll för er. Jo. Ni kanske ska flytta hit då. Det är en ganska fördelar. Men öarna är ju... Jag tror att det är skönt också att ta sig ut. Ja. Liksom bort, komma bort. Så tycker vi om det är skönt. Alltså, det är hållbart. Precis. Man kan ju komma väldigt långt bort med öarna också. Det kostar inte extra om jag har skott. Det är bara ett sånt. Mm. Är det Vrångö eller något? Vrångö längst ut, ja. Jag var på... För vi hade besök från England. En kille som aldrig har varit här. Och då hade vi en dag över så här, maj. Bara, vad fan? Och då ville han... Eller då är det helt perfekt man har besök. Bara ta vagnen. Båten. Men jag kommer inte ihåg om vi var på Brännö eller Styrsö. Styrsö var vi nog på. De öarna är ju bra, de stora bränner också. Då kan man ju hoppa av på en och gå igenom ön och ta båten från den andra hållplatsen sen. Eller färjelägret eller vad man säger. Man kanske inte säger hållplats. Har du med dig vatten nu då? Ja, men då ses vi sen. Och ta nycklarna. Men du kommer nog hem. Jag får gå ut och köpa något att äta.
Vilka är ni? Som ska? Okej. Hej då. Bergis. Tjej har han aldrig sagt någonting om. Men det är säkert ett tjejgäng också. Inte bara fotbollskillar. Eller? Fan, de är 14 år. Vet man hur tjejer gillar fotbollskillar? Nej, jag vet inte. Är det många tjejer som är där runt? Nej, de... Jag är ju, min Mike säger det, som går lite... De tränar ju här vid Härlanda. Att det brukar vara några tjejer som hänger så lite vid sidan av planen. Alldeles svettig. Det är så borde man ha en sån här typ som en fodral som man kan haka fast. Hänga så, ja. Jag tror Erik håller på förbudet för att bilda. Mike som leker mest med Erik. Det är så fint med Lego. Det är det bästa. Ja. Men här, han är, här är ju, kolla, han har byggt upp en hel... En värld. Här är det krig. Här är stranden och där är land. Mm. Så här kommer de. Snygg hatt. Det där, det kan jag säga direkt nu, den har inte Elis byggt. Han har bättre smak än så. Men det är lite... Det är någonting för framtiden. Men på landet då så har vi så här en liten naturlig damm i bergen, i en liten bergsknalle så här i trädgården, och så är det en naturlig liten damm som vi kallar den Sverigedammen för den formen av Sverige så här. Och där, då har han ju de här, så han sa den ska jag ta med mig Lego, men så har han liksom och så förtöjer, så har han då, så är det soldater och så ligger de i vattnet. Och så då kan man få jävligt så här fräcka. Så har han en liten digital kamera och så tar han egna bilder så här. Och fotar. Inte med mobilen då? Inte med iPhone? Inte. Nej, han har ingen mobil än. Han är nioåringen. Här är någon jävla... Vet ni vad det är? Ja, men det finns sådana som luktar. Trash pack eller något heter de. Jag fattar inte, det ska föreställas... Nej, jag vet inte. Det är små gummifigurer bara som man sätter på pennan så. Typ... Ja, ska man ha flera? Ja. Men den andra luktar mer. Den luktar mer. Där var aften i näsan. Kanske att det är snuskigt. Sätta sig i trädgården med... Hade man inte jobbat hade man ju tagit något gott att dricka. Just. En liten maxkalk. Stenhård. Ja. Mm. Det kan vara bra om du råkar sitta här och bli hungrig. I hunden hemma så... Eller skulle han, vad ska han... Han vet inte var han ska fota någonstans. Nej. Du hade inte tänkt att fota en liten sån här skalk, va? Jag tänkte precis det fråga jag dig. För du, såg du den? Jag såg den. Vill du fota den? Nej. Nej. Men gillar du fota såna grejer? Jag vet inte, såna här små grejer. Jo, det är skitroligt. Jag kom speciellt... Ja, och då kan man märka dem. Då är det liksom Livet med kids titel får det då. Så det är en sån serie. Mm. Så jag kom... Jag bäddade sängen en gång. Mm. Och så här... Ja, ut med överkastet. Mm. Och då rullade en liten... en liten, sån här stor liten apgorilla som såg så här skitarg ut. Bara, och så var den så här liten, så hamnade den på överkastet på en linje så här. Och det blev liksom världens bästa bild. Så jag bara närbild på den och bara,
För man blir så, jag blir rädd liksom. Wow! En skitarg liten, eller skrikarg liten apa liksom. Och någon annan gång, jag hade jobbat natt, kom hem på morgonen så lite så här småhungrig men orkar inte liksom, så ta och så bara, men här är någon halvröten banan så här, och så då är bädden, sängen obäddad så här, så då slängde jag den här bananen där och då låg en liten älg där i samma storlek som bananen, så då blev det, så då var också så här, nu ska jag gå och lägga mig, så är det liksom en prickig banan och en liten älg, mina kompisar i sängen liksom. Men alltså jag kan uppskatta det, och det är men nu exploderar de. Det är svårt att hitta det. Har det du sett Breaking Bad? Lite grann. Nej. Bara. Jag tror Då är det en scen där så här korkarna, man ska liksom inte röra dem egentligen. Så du ska inte göra det, tror jag inte. Nej. För då är det en scen där han har gjort egen öl och så bara, men så blir trycket för hårt så det bara pum, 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 pum. Det är bra att lägga dem här under. Ja. Vet du? Jag sitter enkelt på det. Nej, jag har ingen aning. Jag tror... Det tror jag på, absolut. Att man inte ska röra dem. Jag vet inte. Nu. Ja. Ja.